Ja, jag är arrangör av ForestStar. Hej, hej! Jag heter Emma. Jag är också arrangör till ForestStar och jag är ganska spänd just nu. Vi är full gång med alla. Ja, vi har massor att göra, men det är så himla kul. Eller hur är det, man? Ja, det är skitroligt det. Vi har vår tippi in the main stage. We also have the crushed pirate ship. Dansen för ja, kanske 10 år sedan. Och jag ville vara med. Så det var bara att söka rätt på alla dansare. Så, ja. Hur upptäckte du dansen? Jag hamnade på en fest i en bygdegård någonstans ute i skogen för många, många år sedan. Och då, ja, det var helt fantastiskt. Vad tyckte du om musiken innan? Jag lyssnade på musiken innan, fast det var väldigt... Jag lyssnade på den, men jag kände den inte. Och det var först när jag fick dansa som jag kände den. Vilket sammanträffande. Var det så för dig också? Ja, jag var i Sydafrika. Jag var 20 år. Och så var jag på en skitstor... fet fest där och då började jag dansa och då fick jag smak för det. Någonstans våga liksom. Våga börja röra lite på höften typ. Eller stampa lite med foten. Så kommer du snart och bara vilja hoppa! Your heart.